Nu släpper du snart, hörni. Nu släpper du snart. Ja, nu åker du. Nu släpper det. Jag har ont i magen. Jag kommer spy mig. Jag spyr rakt ner, alltså. Nu är vi klara. Nej, för fan, vi är klara nu. Nu är vi klara. Vi åker inte upp igen. Åh, mina händer, alltså, ser ni? Oj. Alltså, åh.